Även om det är långfredag så är förstås nyhetspanelen på plats. Hanne, Caroline och Lisa, varmt välkomna. Tack. Har påsken inlätts fint, Hanne? Ja, jag tycker knappt den har inlätts, men jag tror att den kommer fortsätta ännu finare. Det blir lamm och middag ikväll. Och vad härligt, så ingen små godissmaken, Caroline? Nej. På riktigt, du har inte ätit något godis än? Nej, men jag gillar inte socker så. Oj, jösses. Ja. Lisa, man kan dricka vin istället. Ja, prosecco, det är ju lite. Ja, men jag har redan dukat inför påsklunchen som vi ska ha idag. Det blir jättehärligt. Ja, vad härligt. Jag gula servetter och påskris, allting. När man kan samlas. Jag tänkte att vi skulle börja med att prata om det många har pratat om den här veckan, nämligen Kevin-fallet, bröderna Dahlén, som nu till slut frias från alla misstankar om mordet på Kevin 98 i Arvika. Vad tänker ni kring det här, Hanna? Ja, men det är en förfärlig historia och jag lider med den här familjen. Jag lider även med det döda barnets familj som ju inte har fått upprättelse. Men jag tycker också att man ska komma ihåg att när man ser de här barnförhören, att det var en annan tid. Och jag har pratat med en kriminalkommissarie som utvecklade det här med barnförhör också när det gällde incest i familjen. Och hon berättade för mig att då när hon började arbeta, jag tror det var på 80-talet, då satt poliserna i de här incestutsatta barnens hem och liksom bad barnen visa på polismannen var tog din pappa på dig och så. Alltså, så att många såna här saker som man skulle titta på i efterhand, de blir helt bizarra. Men sen vill jag också säga att med det sagt så vill jag verkligen betona det här lidandet, och jag tycker att det vore bra. Jag vet att juristerna håller på att leta bland paragraferna nu, men att de kunde få någon typ av skadestånd. Så att, och sen en ursäkt. Polisen har ju bett om ursäkt, men kanske på ännu högre ort en ursäkt. Som säkert betyder mer än en stor skadestånd. För att det blir alltid, beloppen kan aldrig justera det lidandet. De kommer aldrig kunna ersätta deras förlorade barndom. Nej. De var så otroligt små när de utsattes för det här fruktansvärda övergreppet. Jag håller helt med Hanna, det är en helt annan tid nu. Barnkonventionen är på väg att bli lag. Jag tror att poliser, alla som jobbar med barn är mycket bättre rustade att ha den här typen av förhör, att hantera den här typen av situationer, men ändå en ursäkt verkligen. För att jag bara vill säga det, att det är många nu som pratar om att kan man väcka åtal för tjänstefel och så. Jag tycker det är helt fel att fokusera på de personer som ledde de här utredningarna, utan jag tror att det var så här det såg ut i Sverige. Så kan man väl aldrig vara tillräckligt noga med att betona att all verksamhet ska vara evidensbaserad. Den var ju inte det ens då, den här psykologiska teorin som man hade. Den var inte testad på det här sättet. Det fanns ingen erfarenhet av att använda den. Det kan ju fortfarande förekomma. Och den här sektmentaliteten som vi har sett i en del andra i kvickfallet till exempel, som bildas. Någon helt övertygad om att det här är den rätta metoden, och så använder man det ända rakt in i återvändsgränden. Alla drar åt samma håll. Ja, precis. Ja. Det är ingen ifrågasätter. Vi behöver ju fler second opinions, både vad gäller rättsprocesser, men också inom vården, till exempel, där enskilda läkare kan göra bort sig totalt och människor till och med dör för att det är bara en person man blir beroende av. Alltså, behöver hela tiden ha granskning, fler personer involverade för att undvika sånt här, för att det är så lätt att det går snett. Fast det går ju modigt i allting. Jag tänker också, det fanns ju en period just under den här incestdebatten när man sa så här, barn ljuger aldrig. Och det vet alla som har haft barn, att barn ljuger visst emellanåt, och i vissa åldrar så kan de ju inte skilja på fantasi och verklighet. Och då, jag tänker också på det här Katrin da Costa-fallet med allmänläkaren och obducenten, där det också blev, och det är inte bara så att vi står fria från det, vi är en del i detta, omgivningen, med att driva mot ett håll. Så att jag tycker, det jag skulle bara vilja flagga för, det är det här med att när det liksom börjar bli mode i någonting, eller när någonting slår över, så att någon sätter liksom klackarna i marken och frågar, vänta, vad gör vi? Vet vi det här? För att jag tror att det kommer hända igen, fast på andra sätt. Precis. Men vad vill ni se för konsekvenser för rättsväsendet då? Det är ju... Vad sa du? Rättsväsendet, vad vill ni se för konsekvenser där? Det är ju, men jag tror att de här konsekvenserna har man redan sett. Som sagt, det har hänt otroligt mycket sen det här. Men kan vi vara säkra på det? Det man kan titta på nu är kanske det här med forskningens ansvar för vad forskare gör när de inte är på sin forskningsinstitution. Det finns ju otroligt noggranna regler för vilken slags text du som forskare får publicera. Och det ska granskas innan, och det granskas av tidskriften som publiceras. Men däremot kan forskare med all forskarens auktoritet uttala sig utanför forskningen. Och där verkar högskolan inte ha någon form av liksom kvalitetskontroll på det. Det är väldigt komplicerat, för man ska ju samtidigt inte lägga munkavle på forskares yttrandefrihet. Det är klart att de ska få delta i samhällsdebatten som alla andra medborgare. Men det finns ett visst ansvar att ta, eftersom de yttrar sig med en sån auktoritet. Men ansvar, vi har också ett
ansvar för att se igenom. För att det kommer att vara experter som har olika åsikter och forskningen förändras hela tiden. Mm. Och vi måste helt enkelt ha sunt förnuft och säga att ja, det som är rätt idag är fel imorgon. Men domstolen måste också ha råg i ryggen att kunna stå emot sådana här trender. Precis. Och då ska man inte som politiker till exempel kalla jurister för syltryggar, tycker jag. Utan då är det viktigt att och många av de här dreven som uppstår liksom bland allmänheten när domstolar har friat i ett uppmärksammat våldtäktsmål till exempel, där rätten har ju att förhålla sig till liksom den bevisning som läggs fram. Och det kommer aldrig vara så att det är i det här som rör det mänskliga psyket. Det finns inte ett och noll och det finns inte svart eller vitt, utan det är domstolens sak att värdera. Mm. Mm. Det är inte så att man kan stoppa in några komponenter i ett datorprogram och sen kommer ut ett svar, skyldig eller oskyldig. Ja, och då måste ju domstolen också ha den barnkompetensen.